gå ikke på hylder, så. Nej, skal du med brillerne? Nej, jeg kan ikke. Nå, det er så bare thank you.
Jag tänker att stå i det bara. Det var ju... Ja, du var helt sån. Jag tror du såg ganska gott, eller hur? Svant mest när du pekar mot dig och när. Men du hade bildat hela vägen. Ja, det var lite sån... Ja, lite ätlig av att du kanske... Men jag tror nog att den har fungerat. Ja, så. Ja, det må ju. Jag tycker det har gått ut någon gång här, att det var vanligt.